God morgon och hjärtligt välkomna med oss här i direktsändning. Bilden av en pensionär har förändrats mycket på 20 år. Och en sak som har blivit väldigt stor under de senaste åren är mogendansen. Ja, mogendansen. Vad betyder det för dig? Ja, det betyder mycket. Mm. Det är ju ena gången man kan få någon typ av fysisk kontakt. Precis, för att det, ja. Annars kan det vara lite si och så med det. Ja, det är si och så med det. Ja, ja, det är vid blöjbiten och annat. Det ska sättas en kateter i kuken på det. Och det är inga roliga grejer som man får vara med om. Det är inte alltid roligt att bli gammal och det tycker jag att vi lite yngre ska komma ihåg. Det är en viktig sak du tar upp där. Det är en viktig sak vi tar upp. Men om vi så att säga fokuserar på själva dansen. På dansen. När du går ut och dansar. Då går jag ut och dansar. Ja. Det kan vara allt ifrån det är folkstrotten och det är buggen om du har hälsan och orkar med. Det är snowfoxen. Mm. Och vi är gamla danserna. Ja visst, kanske någon finns tango i den kvällen. Ja. Och sen har vi på slutet av kvällen så dansar vi gnussen. Jaha. Det här är spännande för det här är en dans som jag inte har varit med om. Du är kvinna, va? Ska jag? Ja, det går bra. Ska jag vara med? Ja då. Okej, det här är lite spännande för mig också. Jag har inte Axel dansat i studion. Ja, nej, förut. Det är som vanligt. Vi håller sömen. Och så har du två steg, en till ditt höger. Och så. Yep, och så tar vi en åt andra. Mm. En. Och så två åt höger. Det känns ganska klassiskt det. Ja, det är som foxtrotten. Fast det står på stället, va? Yep. Och sen när vi ska svänga oss om, så börjar mannen att trycka sig i dubbel takt till musiken. Ganska häftigt. Och då vänder sig kvinnan om på det här viset. Ja. Och sen när du kommer till det. Nej, vi får fortsätta runt och fastna det där. Va? Det är livat. Det är livat. Det är livat. Och sen när du kommer nära dig så kör vi upp. Men. Där. Du har någon jävla skit. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 bra, då bra, kommer det nu tycker jag att nu slår vi oss ner. Ja, exakt, då här slår vi oss ner i baren. Jag fortsätter med den här diskussionen och så tar man en. Om vuxendans, med mogen dans. En liten drink, kaffe kanske hon vill ha. Precis. Med inte så mycket skryt och vi äter tabletter. Men. Och då sätter man sig, förstår du, så här. Efter dansen då alltså. Efter dansen, lite nära henne så här. Ja. Och så frågar jag, var dansen bra? Det här, Axel berättar om en, hur det går till. Alltså, du berättar hur det går till efter en dans. Alltså, efter och då svarar du som kvinna, så, ja, hur säger du? Det var trevligt. Ja. Det var trevligt kan jag svara säkert. Ja, visst. Och var bor du fru någonstans? Ja. Ganska nära. Ganska nära. Och då kommer ni hit nästa helse och lägger armen här, va? Precis, vi låter den vila där. Ja. Och det här är viktigt att man så att säga. Om hon gör så, klappar så som du gör nu, då har du kommit, då har du halva inne, gosse. Ja. Och sen det låter trevligt, då hoppas jag vi ses igen, säger jag. Så du lägger handen åt så? Ja, och sen får den ligga kvar ett tag. Ja. Sen ska vi prata närmare, förstår du, om våra fritidsintressen. Axel Båt och jag, vi kanske har något gemensamt. Ja, det vore roligt att göra. Jag behöver ingen hemskt. Hej, jag heter Tracy. Får jag komma in? Ja. Det här tar inte lång tid. Vi gör alltid ett hembesök i samband med behovsprövning. Ja. Ja, sen är det ju så att vi vill ju inte tvinga på någon hemhjälp. Nej, nej. Klarar man sig själv så får man sköta sig själv. Ja. Det här ser ju väldigt bra ut. Ja, verkligen. Mm. Sköter ni allting på egen hand? Ja. Mm. Städningen och så. Crazy. Ja. Nej, jag tror faktiskt inte att ni behöver någon hjälp av oss. Va? Jag sa just att jag tror att ni inte behöver någon hjälp av oss. Solveig! Var är ungarnas väskor? Skynda, vi ska till landet. Vill ni ha kaffe? Ursäkta? Vi ska se vad kaffe är här. Ja, titta! Här är en liten tur. Ja, det landade på. Vill ni ha lite mjölk? Ja, mjölk ska ni ha. Och så kan ni titta på mina blommor. Jag har en hel odling. Ja, ja, det växer så det knakar. Här ska ni se. Här har jag
Men titta, hon sover. Titta, säg hej på det. Titta, men jävla slina. Hon har ju bajsat ner. Titta här. Välkomna till Taxi Stockholm. Ja, hej. Jag skulle ha en taxi till... just nu, men vi besvarar ditt samtal så fort vi kan. Men kom, för fan, kom igen nu då, för fan. Taxi Stockholm, förlåt. Förlåt, ursäkta. Det här är Taxi Stockholms växel. Ja, jag skulle ha en taxi till Bruksgatan 25. Och vart vill ni åka? Ja, den ska till Tildas, eller till Tildas föräldrar på Solna. Solna. Samuelssons. På Vårtgården. Vårtsvinen. Hittar ingen Samuelsson på Vårtsvinen. Slog du dig? Nej, här hittar jag Filip och Ulrika Samuelsson på Vårtstigen 16 i Solna. Stämmer det? Ett ögonblick. Hallå? Ja. Det stämmer, det är korrekt. Då kommer en bil om några meter. Tack så mycket. Tack. Hej. Nej. Så. Jag förstår ni barn, här har vi de elaka. De kämpar för de onda som heter Arbetsgivarföreningen. Och här har vi Per Albin Hansson. Är han ond eller god? Om han är god? Han är världens godaste. Han är jättegod. Det är han som ser till att vi alla har en arbetslöshetsförsäkring. Kan han slåss? Skojar du med mig? Han kan ta börsmäklare och slipsnålar och strejkbrytare och såna jävla konsulter och annan löst pack och icke facket anslutna och bara klamma ihop i en liten säck och så hoppar han upp och så stampar han ihjäl dem allihop på en gång. Han är odödlig, den här. Odödlig. Nu barn, nu ska jag visa er hur jag lekte när jag var liten. Och är ni riktigt snälla, ja då ska ni få skjuta råttor med pilbåge. Nej men, då ska vi sätta en pil i nacken på dem så det piper till. Och så blir det alldeles tyst. Hej! Har ni roligt? Du. Bodan. Bodan, du glömde det jag sa. Alltså, du är jättelik Harry Potter. Pappa! Han är lik Harry Potter. Han är... Nej. Han försöker vara tuff som Harry Potter. Men innerst inne är han en liten Harry Potter-bonke. Pappa! Du har någon drake i nacken, får se det. Nej. Hörrni, nu ska vi byta låt. Ska ni höra på riktig musik. Lite riktigt. Nej. Nya mätningar visar ju att inkomstklyftorna i Stockholm bara ökar och ökar. Jag förmodar att det här är någonting som du i Rött parti tycker nej. Är... Nej. Tycker är jobbigt, nej. Förmodligen. Nej. Jag vill prata om någonting, ja, om någonting viktigt. Jaha, vad är det? Den svenska grisen. Den håller på att utrotas. Var är den? Den svenska som är själva symbolen för hela arbetarrörelsen. Ah, ja. Gris, var är det förr i världen? Herregud, det var ju var femte svensk var ett svin. Ja, men... Det var ju... Nu är... Ja, men jag kan allt om grisar. Jaha. Jag vet, grisen och arbetarrörelsen, hur de jobbar tillsammans. Jag ska ta om för dig. Att när grisarna gick tillsammans och organiserade sig, då bildade de först FML, förbundet marxist-leninisterna. Sen så bildade de KFML. Kåt la man till för att man var det. Ja. Men du, om vi fokuserar på... Ska vi äta mindre gris, eller vad tycker du vi ska göra? Jag visar snoppen för Annika innan sen. Va? Men varför säger Robert? Det var bara för att jag ville komma liksom vid... Det var inte därför. Tillbaka till ämnet. Äter du mycket gris själv? Jag såg inget. Ja, jag äter... Jag kan säga, jag äter gris själv. Jag tillhör de här grisarna från öst där vi redan som liten barn, liten som riten, jag går med i ungdomsförbundet. Och där blir jag då alltså förklarad till kulting. Ja. Vad är det för förbund? Ja, jag blir kultförklarad. Och jordgård, det är inte jord, det är en stor gris.
Det är en stor öppen gris. Och vi tar ni har dessnat och varilla den här. Nej, måste ni ha dessnat. Jag hade med på det den här bord. På borden ligger. Vad vill ni partiet göra åt det här? Ja, ja. Du kan ta på grisen där det stora bord. Du tar den machete. Jag förstår inte Robert. Vad vill ni göra? Jag förstår inte. Ta den där grisen. Ja. Ta ni kom sin mot. Jag förstår inte vad du menar. Morgon machete. Jag förstår inte. Man ska ta det. Det är inte så där. Jag vill bara veta vad du tycker. Gott ni. Gott ni tycker jag. Gott ni ser bara. Jag vill veta vad du tycker att vi ska göra åt det här då. Vad vill ni göra åt det? Ni har inte kommit med något konkret förslag än. Nej men hörru, ni. Svara på frågan här nu. Vad vill ni göra åt det här då? Det här hjälper ju inte grisarna på något sätt. Nej men sluta. Robert Gustafsson! Ja, ja men! Titta vad jag hittar på scenen. Jajamän, jag trosar i en spetsmodell. Jajamän, soffas mitt och råter mitt grimmel. Jajamän, jag sjunger jämt om kärlek på finna och vinna. Att de kysser varann och säger jag är din. Klockan är bild. Men när vi spelar plats så ser vi plötsligt en kvinna. Hon säger vänta ett slag, jag tror du sätter tusan i min. Jajamän, titta vad jag hittar på scenen. Jajamän, ett hus har en spetsmodell. Jajamän, tjejen med de skissliga benen. Jajamän, ett hus har en spetsmodell. Wow! Jajamän, som tar smitt och råter vid grinen. Jajamän, Rolands har spelat ikväll. Tack så mycket! Ja. Nej, jag tror att det... Nej, det blir nog först på onsdag. Ja. För, ursäkta, är det du som är... Det är han som är den. Men ring mig i sådana fall bara några timmar innan. Så det är ju inte mer att vi... Då får vi ju bara... Jo, men... Jo. Ursäkta, men om han ändå ursäkta. Det är du som är Robert Gustafsson. Ja. Ja. Får jag ta en bild på... Alltså, om de inte vill så kan vi byta dag. Om det blir problem för dem menar jag. Men för mig är det helst onsdag. Ja. Yeah. Vad fan vill du? Kan inte bara... Ja. Jag kan säga då. Ja, just det. Det är roligt. Ja, okej. Okay. Det är så roligt när du kommer. Bra. Hej. Nu är det så här roligt. Jag såg när han kom in så var det inte alls, det var fel dörr. Så han gick tillbaka och sa, vet, det var ingen kvar där. Jag sa det roligt. Det är helt otroligt alltså. Lordi, fan, de vann finalen. De vann finalen. Jag älskar Lordi och jag tror på ondskan. Och att Melodifestivalen hamnar i Finland måste vara ett bevis på att Satan finns, va? Min första slagermetallkonsert, det var i våras, va? På ett slakteri i Basel. Och musikerna, va? De låg som i badkar, va? Och sen när de slog på strömmen så dog hela bandet, va? Görcool, alltså. Gitarristerna bara skakade sig. Han spelade häftigt, just han som man någonstans har hört, va? Helt fucking unbelievable, alltså. I've been blown away fullständigt, alltså. Helt otroligt, alltså. Då fattade jag att han var död, va? Så vi började skrika på extra nummer, men det blev inget, va? Då kom en roddare in på scenen, han dog han med, va? Då har vi fliken redan gått hem, va? Helt fucking unbelievable, alltså. För mig är hårdrock, det är gummiurmar, slime, t-shirts och klistermärken. You better believe it, alltså. Men är det bara det? Ja, slämmiga tuggummin med lakritssmak. Men musiken då? Ja, den är också jätteviktig, va?
hard rock. Halleluja! Mitt namn är Tony Rickardsson. Jag vill bara säga grattis, ja, till årets manliga idrottare, Christian Olsson. Det är en värdig vinnare. Själv så har jag inte fått något pris. Men det är bara att ni ska veta att jag respekterar det här beslutet. Jag menar, det är ju en fantastisk insats som han har gjort. Stå där i en varm och skön inomhushall och springa så där jättefort i 25 meter och hoppa ner i sandlådan. Det är bra gjort, Christian. Och framförallt så är det ju jävligt manligt. Med kortbyxor i polyester, minetrosa och ring i örat. Jag menar, det är ju inte som jag som kör speedway med brutna handleder, svamp i skrevet och som spyr i hjälmen när jag tar VM-guld. För femte gången. Men det är väl omanligt det. När jag snurrar runt i 120 km i timmen, 60 hit om dagen, upp klockan 3 på morgonen, 320 mil i bussen, färjan över, ny tävling, England. 30 hit, vurpa, bacon, röntgen, gipsa bägge armarna, färjan över, ny tävling, Polen och bajamaja i Krakow. Nej då. Nej då, jag är inte bitter. Ja, men det finns ju många representanter här ikväll för sporten som är mycket manligare än den jag håller på med. Jag menar... Pingpong. Ja, det vet man ju själv när man var liten och gick till ungdomsgården efter skolan och koronspelet var bokat så man fick spela pingpong istället. Det var ju jävligt manligt. Tjejerna stod och sukta ut med väggarna där. Eller hur, Jörgen? Och Börje Salming, vad fan jag menar, det gör ju skitont att få en tackling med såna här stora mjuka vantar. Och sen åka ut i båset och vila sig 27 minuter. Och få bli omplåstrad med salva i ansiktet och varm dryck. Och sen bara få massage och 24 miljoner dollar. Jag menar, det. Det måste ju svida något fruktansvärt att börja, det förstår jag. Nej då. Så jag är inte bitter. Jag menar, bara det får komma hit och se Globen. För fjärde gången. Du brukar säga till mig att håll min stol, Tony, jag ska bara upp och hämta priset. Det har jag gjort 4 år i rad nu. Men jag ställer upp igen, självklart. Men det är skillnad. Ta Patrik Sjöberg till exempel. Fan, rakt upp i luften och sen landa i en sån här stor otäck matta. Fan, det är ju hårda killar vi pratar om här. Brottarna, Abraham, jag skulle aldrig våga. Upp där på mattan och kramas. Och mesa, det är ju skittufft, jag för fan. Och alla fotbollslirarna här, 2x45 minuter, springa runt i kortbyxor med i solen med kompisarna och sparka boll. Det är oerhört manligt. Det är tufft. Nej då, det är inte så att jag inte unnar den här jävla fjollan där priset. Det är klart jag gör. Han har tränat i sandlådan i 4 år nu och flyttat till Monaco och kan inte språket, så han... Han behöver verkligen den här uppmuntran. Ja, fan. Sen vill jag citera Per Elofsson. En riktig manlig förebild som gjort karriär i kroppsstrumpa. Jag vill tacka mamma och pappa. Ja, men det är ju skittufft, ju för fan. Så skit ner det nu så syns vi nästa år igen. Hej. Vi arrangerar Melodifestival mycket bättre än Rutsi Pekalainen. Vi ska ha finalfestival mitt i mörkade i urskogen. Det var kallt och satana. Lortis kymimasker, de fryser fast i säggen. Hej, jag har sett Lorti utan mask. Och fy fan, det är snyggare med mask. Hela showen, det började med krutladdning.
Då kommer det Martin Nykänen hälsa dig välkommen. Om han lever, annars det blir Johan Jett och någon annan jävla hurra. Sen kommer det barnkörin. Sjunga, dansa, Säckenjärvi polka. De utlekade hela havet stormade med kniven. I pausen det blir Kasper liten käring. Och på finalnummer, vi har Tarja Halonen som spelar det på motorsåg. Hyvä! Hon också jävla bra. Oj. Men du, hur känns det nu när Finland äntligen får arrangera en sån här tävling som är så stor? Speciellt i gayvärlden. Vad du säger, gayvärlden? Jo, Danny Gay, han också jävla bra. Nej, gayvärlden. Seppo. Hej, Seppo. Humala tytär, homofili rotsi, till melodi. Ei satana makara rakasa. Joo, me ei tudelu. No comments. Pappa, är du säker på att han inte är hemma? Det vet jag inte. Du sa ju det. Sa jag, ja, men då är det säkert så. Sluta tjata nu. Jo, för han har ett sånt där... vad heter det nu? Vadå? Han har vadå? Sån här... Vad är det han har? Jo, rörelselarm. Vad då? Det går igång automatiskt om man inte stänger av det inom en minut. Vad stänger man av den då? Det ska finnas en dosa. Ja, men var? Ja, eller knack, det är som en knapp. Eller nej, dosa säger man nog. Pappa, var? Vilket då? Dosan! Ja, det, bakom det. Där vid ingången där. Är ni sopraner i gosskurren, eller? Är ni med mig, frågar jag! Gött mos! Kamrater, mötesdeltagare, förena neder! För nu får det fan vara nog med den här kommersiella avföringen. Den svenska slagen luktar damparfym. Borgerlig propaganda fyllt med rumpenästar och kastratsånger som rapar oss arbetar åt upp i ansiktet. Små bortskämda borgarfnask. Med silikontuttar som är så stora som de kan applådera orkestern utan att använda händerna. I glitter och glamour och i kjolar som är så korta så de måste använda hårnät så inte löt hänger ut. Så juckar de sig in i slagerfestivalen sponsrat av en galt ifrån Skara. Nej. Jag spottar i nävarna nu, för nu är det dags. Nu ska jag blanda till groggen med oss lilla röda.
bestående av hembränt och näsblod. Och jag ska dricka den direkt ur naveln med ett litet sugrör. 1 till 2 liter, för jag har jävligt stor navel. Jag har nämligen varit fanbärare i fackföreningen i 30 år. Nu ska vi tävla i kast med liten borgarkärring. Vi ska fylla en cementblandare full med stockholmare. Tillsammans ska vi bygga en friggebod av gamla bögar och stylister. Vi ska byta dina P.O.s mikrofonstativ mot ett järnvägsräls. Vi ska progga, vi ska skratta rått och socialistiskt. Tills vi tillsammans ligger i denna stor hög här och fiser internationalen. För livet är en fest. Håll med om det, folk och fe. Det rasslar och tjuviler, det klättrar och guldur. De sjunger om den spanska solen. Men garoteringar och mot, det skiter de i. Och svänger på fast i kärnkjolen. Och här kommer Lena i kläder av plast, lika döda som cellkonserver. Hon skiter också i allt, vill göra snabba stå. Det pyr i mina franska nerver. Du är omoralisk slagerfestival. Du är omoralisk slagerfestival. Kom igen nu, gubbar! 'Vem är du?' 'Vem jag?' 'Ja, du, ja.' Vem är du och vad vill du? Jag skulle vilja prata lite grann med dig. Jaha, om vad då? Jo, mitt namn är Mattias. Och som ordförande i din fanclub så tycker jag det är dags att du ger mig lite cred och visar tillbörlig tacksamhet och respekt. Förlåt? Jag visste inte att jag hade en fanclub. Nej, men nu vet du det. Jag tänkte bara berätta för att det är vi som ligger bakom alla dina framgångar. Så? Ja, visst har du aldrig undrat över hur du egentligen kom så att du vann Melodifestivalen? Ja, jag hoppas att det var för att folk gillade låten. Du är dum nu! Du spelar dum! Det är mycket väl att det är vi som ligger bakom alla dina framgångar. Det är jag som gör alla skitjobben som du tycker att du är för fin för. Jaha, vad skulle det vara för jobb? Invigningar av köpcentrum. Jaha, fast jag brukar inte göra såna grejer. Nej, precis. Jag är invigt 129 köpcentrum nu. Folk ringer och vill ha Lena, men du ställer ju inte upp. Så vad ska vi göra? Folk blir sura, fattar du väl? Jag har gjort jobb som dig i snart 15 år nu. Va? Jag, och du, de där utvikningsbilderna som du aldrig ställer upp på. Nej. De ställer jag upp på. Ja, visst. Fattar du? Jag har varit med i varenda slits och varenda café och hela skiten bara för att du vägrar och plåta. Det är bara småbyxorna. Det är jättejobbigt det. Man måste tejpa in snoppen så här mellan benen och det är jättekallt. Men förlåt att jag frågar då. Hur kan de vika ut dig som mig? Alltså för det första så är du inte riktigt lik mig. Och sen för det andra då så är du ju en kille. Vadå? Det fixar de ju datorn. Och du anar inte vilka konstiga människor som ringer och vill ha olika saker. Ja, som vadå? Ja, en del vill ha såna här, vad heter det, autografer. Så jag har blivit jättebra på att skriva din autograf nu. Jaha, fast det ska du nog inte göra. Det är nämligen olagligt, förstår du. Kallas för urkundsförfalskning. Ja, det sa de på banken också. Men du, alla vill inte ha autografer. En del vill ha såna här nyckelringar och klistermärken. Och en del vill ligga med det också. Jag har legat med alla dina fans. Nej, men sluta nu. Jo, det är säkert. Men det kan ju inte vara möjligt. Nej, det tror inte jag heller först. Men låt mig säga så här, du kommer bli pappa snart. Nej, men sluta nu. Du kan inte göra detta. Det går inte. Du får inte göra detta. Joho! Det är du som inte kan göra det. Tydligen är det därför jag är tvungen att göra det.
Och du en annan grej. Ibland ringer såna riktigt äckliga gubbar som vi tar egna bilder och filmar i gummikläder och med frukter i munnen och så. Men du, det klarar inte jag. Nej, du, det fattar jag. Står men, man man kan inte ställa upp på vad som helst. Nej, precis. Därför har vi en kille som heter Hasse. Han gör de allra äckligaste grejerna. Han står bakom draperiet. Hasse! Hasse, kom ut och hälsa på Lena. Hon är här nu. Hasse, skynda dig. Hon väntar. Ja, det är bra. Hälsa. Ja, det räcker. Okej. Lena, såg du? Ja, tyvärr. Ja, han känner sig besudlad, säger han. Han gör det ändå, för du är hans idol. Gud, vad gulligt. Men Lena, du, det där du gör med stativet. Ja. Sexchock stod det på löpsedlarna. Och jag vet, det var inte riktigt meningen. Det blev så, de skrev så. Ja. Mm. Du fattar inte vilka förväntningar du skapar med sådana rubriker. Vänta lite nu. Vad är det du och den där Hasse ut och gör nu då? Ut och gör? Vi måste åka runt och sexchocka. Jaha, och hur gör ni då? Ja, jag kan lära dig. Ja, just. Jag kan visa. Spela refrängen, grabbar. Så här gör du riktigt sexchock. Här, ja just det, här. Här brukar du bara stå och dansa så här lite, eller hur? Ja. Ja, det gör inte jag. Jag gnider rumpan ordentligt, så fram och tillbaka. Så här, steg nummer två. Lyft upp stativet i skåran. Ungefär som du stoppar korven i korvbrödet. Ketchup, senap, dressing. Ner, gränsla och tunga. Är du chockad? Ja, faktiskt lite. Ja, men det är ingenting jämfört med den riktiga porrchocken. Du dansar bakåt, håller reda på ettan. Räkna in, sjung med musiken. Yes! Är porrchocken klar nu? Nej, men jag har fått besök i pastejköket här, så vi bryter här, för det är för mycket för att lära dig på en gång. Får jag bara fråga en liten sak? Ja. Hur känns det? Ont, det är ont. Då är det ronden utan tvekan. Utan att tveka ska panelen följa uppmaningarna på sin skärm och vi ska prata om knark. Vad ska man göra med knarklangarna? Ja. Hur ska man hantera knarklangarna? Ja, hur ska man göra då? Ja. Har du något förslag? Ja, jag kan tänka mig att man kan göra som den gamle friherren, ryttarmästaren. Ja, vad heter han? Kastratsångaren. Ja, vad heter han? Von Fanderblad. Okej. Okay. Ja, son till den mäktige och fruktansvärt väderspända Maupassant. Han var en av de första att växa upp under franska revolutionen i ett stall avsett för vårtsvin. Han blev den första att bli anklagad för att ha ett så kallat babyface. Han var ju, förutom att han var kusin till Napoleon. Mm. Och han kom att leva ett väldigt kort liv. Han levde i 4 minuter. Ja. Han levde bara 4 minuter. Ja, vad har det här med knark? Han kokade ett ägg och sen dog han. Hans mor däremot blev ju tidigt uppvaktad av den gamla fysiken, astronomen och sängvetaren Sir Isaac Newton. Alltså han också? Ja, som efter praktiska försök och iakttagelser upptäckte graviditeten. Nej, gravitationen. Ja, det var. Och han, vad kan jag då... Vad har det här med knark gör? Ja, exakt. Jo, om man läser för mycket böcker så blir man dum i huvudet. Ja, okej, det är så. Så det är bara knack. Det är bättre knack. Men du, varför tror du människor vill ta Frejo? Ja, jag tycker man ska göra som jag. Mm. Ta och... förlåt. Förlåt, jag är så gravid nämligen. Jag... Ja. Ta och åk till Lanzarote och koppla av. Men använd skydd, för jag själv blir förförd av en hårig pizzabagare som kavlar ut mig vid bänkskivan och satte en bulle i ugnen. Det var...
Är det lättja som gör att folk vill ta Färjan? Har du lite lakrits? Varför vill du ha lakrits? Ja, jag vet inte, det känns... Jävla Stavros! Vad gör du för något? Nej nu! Håll handen! Håll handen, handen, handen! Ja. Släpp! Släpp! Dricka! Nu gick vattnet! Nu gick vattnet! Ja, nu gick det verkligen. Hallå, Robert? Jaha, den stod på vibrator. Ja, just det. Så var det. Det var därför den... Uff, ja. Hur tror du att Panuders fru har det egentligen? Hur har Panuders fru det? Anders, jag tycker du gjorde det här jättebra. Ja. Jättebra. Du var, du runde runt, du rockade rygg, du armade kunde upp och du ställde frågan. Ja, just det. Jättebra. Du hade haft en led, en rockade rygg och armarna kom upp. Men. Det här är inte rumba. Det här... Okej. Det är inte... Om inte det här är rumba. Det här är inte rumba. Det här är parlament. Ja, det är parlament. Herregud, du måste tippa lite på ett tag. Runda runt och tippa till. Gör en snabb pirata. Ja, pirata heter på kartografi. Jättebra. Hela din kropp, katastrof. Jäkligt välkomna ska ni vara. Idag är det jag som håller Lars Blyban-lådan. Och jag ska sätta brattet på pottan. Hur då ändrar vi? Jo, det här är ju leken. Det ena fyra ska bort. Men de här djuren, då tar vi bort. Och istället så plockar vi fram. Albert Einstein. Men titta, så vansinnigt begåvat att underbart trevligt. Och här då, Pablo Picasso. Titta så elegant, jättetill. Och sen, inte lika trevligt kanske, en katt på den här med limerna. Adolf Hitler. Och sen, lite kvinnlig fägring, lite elegant, lite romantik. Linda Bengtzing. Braffer aldrig talat om de här. Trots att en av de här har orsakat ofantliga lidande för miljontals människor så har aldrig talat om Linda Bengtzing. Här finns en mängd olika teorier som man kan vrida och vända framåt 1, 2, 3, sen gå tillbaka till 2, 3. Men jag har den fiskaste lösningen. Kan du gissa vilka som ska bort? Hitler. Det är fel. Titta här, Linda Bengtzing. Nästan inget ansiktsbehåring. Jag är i alla fall inte på den här bilden. Pablo Picasso, skallig. Massa hår i näsan men ingenting utanför. Hitler, en löjlig liten mustas mitt i ansiktet. Men Einstein, nej men titta på honom. Det är hår överallt. Han ser ut som skrivit på en bulgarisk kulstötare. Nu ska jag hämta Bratt och Eva. Det kommer de aldrig klarat. Det kommer de aldrig ha klarat. Det kommer de aldrig klarat. Bratt och Eva, jag har lite lek här som jag tänkte. Vad gör de? Nej, men jag kan bli galen. Jag måste bli vansinnat. Vansinnat. De ligger över på in och ut och fram och tillbaks. Sluta! Fy, vad ni är äckliga alltså. Det är för han, ja. Skål på den jämn så du får in den. Stopp. Stopp. Varför det? Vi får bryta här. Varför då? När hon får gaser, vet du. Kolsyran är... Mm-hmm. Ja. Jag är ledsen alltså att inte illen Göran kunde komma med. Han kunde supa han. Oj. Men det går. Jag orkar inte med honom. Alltså. Man vaknar upp mitt i nätterna, vet du. Hör hur det tasslar och tisslar. Man försöker lokalisera var kommer detta ifrån. Öppnar skafferiet, vet du. Ligger Göran där. Hånglar med en fullkornslimpa, vet du. All
alltid omkullvält och jävla rör. Han blir fruntimmes tokig, vet du. Så jag tog Göran, vet du, till kolmånen, vet du. Pekade på en illerhonan, där har du grejen, så. Vad gör Göran då? Vad gör Göran då? Har han spannat in en giraffhona? Och han in innanför stängseln där och på den där giraffhonan. Nej, jag skäms. Jag står där bland en massa människor med det lilla kopplet i handen. Och han på henne och upp för den där halsen där. Och ner och så upp igen som en jävla jojo. Jag visste jag upp och ner. Han skulle ju pussas också. Vet. Nej. Så nu har de tagit hand om... tagit hand, han sitter på torken. Sen, jag har tjackat i orm sen, vet du. Ja, huggorm. Sån där Ulrik. Fyra dagar så dog den. Jaså? Sån där förgiftning, vet du. Bet sig i tungan så var det kört. Fåglar, vet du. Jag är uppvuxen med fåglar. Jag hade ett tupp. Jag var ju sån här sommarbarn, vet du, på en gård i Östergötland. Alltså, jag hade inte tråkigt ett enda ögonblick med den tuppen. Jag hade tråkigt hela tiden. Han... lataste tupp som en annan. De andra tupparna omkring, de gol, vet du. Daniel, vet du, tuppen, han bara nickade lite instämmande. Han hörde de där. Tjacka moan, vet du. Av Frasse. Frasse har kakadua. Skithäftigt, dricker hot shots. Ja, visst, nu, det är mer nyttodjur, alltså, fåglar. Man kan ju ha andra djur, mer för skojs skull, alltså. Som gunghäst. Men de här, hon pickar smulor, vet du. Jag brukar samla ihop smulorna, vet du, så här. Och lägga i naveln, vet du. Ja, så ligger vi där och så pickar hon i sig. Och så somnar hon där i naveln. Jag har rätt stor navel. Jag har varit fanbärare i fackföreningen. Men hon är fin. Hon vill gå på operan. Hon gillar sång. Vet du. Jag säger, vi ska till Solvalla. Men hon hängde på, okej, Solvalla sen operan. För hon, vi bor i Hässelby. Ja, på sjunde våningen. Hon är född den sjunde. Slingonstigen 7. Ja, satt i 500 spänn. Flade jag inte tredje, sjunde hästen. Kom 7, va? Men operan, jag vet inte. Alltså, står någon sån där fet primadonna där. Så ingen stor sångfågel som bodde i hennes bröst. Alltså, men den bodde vackert. Så kommer vi ut där, vet du. Så börjar hon picka, vet du, i njuren på mig så här. Och så här, vad är det med dig nu? Ta det lugnt. Då ser jag, vet du, två igelkottar, vet du. Håller på och gör det där fina med varandra. Jag smyger försiktigt för igelkottar, de parar sig, ja, väldigt, väldigt försiktigt. Ja. Så kommer vi in i kyrkan där, vet du. För Moa tycker om att höra kyrka, bibel, alltså hur de två första människorna kom till. Jag tycker det är roligt att höra den tredje människan kom till. Då blir vi utslängda ur kyrkan. Vi sitter där, stör ingen. Sista bänkraden, alltså, dricker varsin Rembrandt där. Och grogg, alltså. Vad är Rembrandt?
Johans ägglikör och lacknafta. Och slänger ut någonstans där, mitt i fannen på en snut där, så jag ser, nu håller du näbben alltså, nu sköter jag snacket här. Så jag går fram till snuten och säger jag så här, god morgon konstabeln, god afton sen. Får man i fängelse om man säger gris till konstabeln? Ja sen, jaha sen. Får man fängelse om man säger konstapel till en gris då? Sen? Nej, sen. Nej, sen. Tack då, konstapel. Sen. Ja. Det var en gång en liten gubbe. Han bodde i en låda för det var bostadsbrist och det politiska systemet. Men systemet. Va? Det heter inte systemet, herr Karlsson. Det heter systemet. Ja, det gör det, ja. Han bodde i en låda för det politiska systemet. Nej, jag tar det igen. Ja, det tycker jag var oerhört lämpligt. Han bodde i en låda för det politiska systemet innebar stora problem. Nej, stopp. Problem. Det heter inte problem, Karls. Och sen heter det inte system, det heter system. Ja, men det kommer vi överens om. Ja, det kommer vi överens om, ja. Det är det enda vi kommer överens om. Va? Nej, det var inget. Jag tar det igen. Det var en gång ett politiskt system som innebar problem i EU. Det heter system som innebar problem i EU. Så dum jag är. Ja, otroligt. Ja. Det var inte så tramsig nu, Karlsson. Ta det nu från första rad. Det var en gång ett politiskt system. System heter det. Det är system, menar jag. Jag tänkte väl det. Det var en gång ett politiskt system som innebar problem i EU. För det var ingen idé att be om ATP. Ett ögonblick här. Det här sista ordet här. ATP. Ja. Vad innebär det? ATP. Ja. Det är sånt som Sten Andersson har fått nu. Ja, det heter idé. Att be om ATP. Och ta det nu från början. Dumskall. Det var en gång... Tycker du att jag är en dumskall? Ja, nu är det ju så här att... det finns vissa tendenser som pekar åt det hållet. Ja. Jag är ingen dumskalle, jag är en fotskalle. Det kom jag underfund med nu. Ja. Ja, det var bra, Karlsson. Ja, det var igång ett politiskt syst. Törs inte, det bara blir trams och alltihopa. Nej, det blir inte trams, herr Karlsson. Herr Karlsson som är så duktig läsare. Ja. Det var en gång ett politiskt... Hålla handen. Det var en gång ett politiskt... System! Är det här herr Karlssons väska? Ja, det är min väska. Vad arg han blev. Herr Karlsson. Herr Karlsson är rätt nät. Vad sa du? Jag sa det att Karlsson är ett nätrans med här. Ja. En analfapät. Nu går jag till en egen kupé. Så jag får sova i fred. Natti, natti. Ja då, jag är med er och välkomna ska ni vara till min mysiga lilla oas mitt i den hektiska slutspurten fram till den kosliga julkvällen. Men när du sitter där i ditt varma vardagsrum och gnager på en grisfot så går det faktiskt samtidigt omkring fattiga människor och dricker dålig sprit och rengöringsvätska för att hålla sig lite varma inombords. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Här strömmar in presenter som jag sen ska ge vidare till de fattiga. Det kan vara en sån här en liten nallebjörn, en liten bamse som ett fattigt barn kan leka med istället för att leka med små stenar eller kanske någon sån här liten...
pinne. Och gamla kanyler som ligger och skräpar. Karin, jag har fått AIDS-smitta i handleden. Ja, men sist men inte minst så ska vi sätta upp sån här belysning, ljus i vår fina gran här. Vi har inte så att det lyser. Ja, det kan vara lite besvärligt att få loss alla knutar på såna här ledningar som har legat i samma låda sen förra, förra julen. Jag hör inte vad du säger. Ja, örat. Kom ut därifrån! Ögonen bums! Nej, det går inte. Jag är inlåst här. Så vansinnigt obegåvat att försöka planka in genom en bajamaja, det säger jag bara. Så. Jag kommer ut därifrån! Identifiera er! Mitt namn är Roland Järverup. Men gud vad det rinner här. Det är som fruktsoppa med stora kottar. Åh för fan, Jesus Kristus. Får jag se en giltig biljett där i lilla kvickt? Snabba ryck, snabba ryck, snabba ryck. Snabba ryck. Jag har ståplats G907. Vad fan, det är ju en rabattkupong på en Kärcher högtryckstvätt. Ja, jag hade en riktig biljett förut. Jag stod först i kön när den vid insläppet, men så blir jag kissnödig. Så då frågade killen bakom mig om han kunde hålla min plats och min biljett. Men när jag kom tillbaka så var han borta. Men så fick jag köpa en ny biljett av en man i en Nissan Micra för 2500 kronor. Han stod här borta på parkeringen. Jag kan visa. Va? Håll avstånd för fan, 10 meter. Ni luktar ju vidrigt, människa. Vill ha... $860 för sabotage av ett stycke bajamaja och spridande av odör i tält. 860 kronor? Yes. Godkännes med tumavtryck på kontraktet. Tumavtryck? Varför detta? Vi följer de amerikanska immigrationsmyndigheternas registrering av våra gäster. Vi vill inte ha terrorister och tattar i tältet här. Nej, men så vänta. Ska du fotografera mig? Jag har inte sprayat håret. Ingen jävel som bryr sig om ditt hår, för fan. Titta i kameran, människa. Ni har någon snorloska på överläppen. Ta bort den. Nej, det har myntet. Jag är född sån. Det var syrebrist vid förlossningen. Jag håll för syrebristen. Vi kan för fan inte ha syrebrist i tältet, begriper du väl? Och så vinkar vi. Men titta, vilken bra bild! Icke! En vidrig bild. Så, 860 kronor. Snabba ryck. Men jag har inga pengar, jag blir rånad. Jaha, då får vi ta vad vi har då. Byxa av. Byxa av? Svar ja. Ja, men de här byxorna, de hör till den här dressen. Intresserar mig icke. Vad har vi där? Vadå? Vad ser vi där? Alltså detta. Ja, här det... Vad är det? Ja, det är min guldklocka som jag fick av min far när han gick bort. Så vad trevligt, guld går bra. Underbart. Det räcker till ett stycke ståplats vid högspänningsaggregatet där borta. Jättebra. Men du, jag är elallergiker. Jag får stora skällsprickor på tungan. Och, this is where my responsibility ends. Så, och duscha, ni luktar vidrigt, människa. Ja, men om jag duschar får jag se min idol Lena Philipsson då? Svar ja. Där är grejer alltså! Jo då, här går det riktigt bra. Jag ska nämligen precis nu servera här lite näringsrik saft till de fattiga barnen, så de, tack så mycket, så de får lite välbehövlig energi så här kvällen för kvällen. Varsågod, skål! God jul, kära barn! Nu ska vi ta och värma den här goda julgröten. Den vill inte ta fyr. Det doftar en jordgubb. Då måste det här vara... Nej! Hur är det?
svider i skägget. Förbannade jävla helvete. Varför ska de göra dem så lika röd sprit och röd saft? Karin, jag har serverat röd sprit i minderåriga. Många väljer idag öl utan tillsatser. Lars Jansson däremot gör det inte. Snackar du för skit? Jag köper görbillig fulöl på internet. Sen filtrerar jag bort bagglet själv. Vi har ju en förening då, där vi träffas. Kärleken till ölen, va? Bäskan. Förening, votering. Jag är ju supplement där, va? Jag kan ju de här grejerna. Den här var inget bra då. Alltså vanligt folk, de begriper det inte, va? Man måste filtrera fulölen ordentligt. Så, nu pasteuriseras fulölen ner i hinken där, va? Mm. Är tillsatserna borta nu? Ja, riktigt öl. Bryggs på malt, humle, jäst och vatten. Inga tillsatser, bara öl. Inslaget sponsrades av Spendrups original. Jag får slumpen. Här går det alldeles utmärkt. Julgröten börjar bli färdig och jag tänkte faktiskt placera en liten överraskning i gröten. Nämligen den här lilla mandeln. Och den som finner mandeln i gröten, ja, han får av mig den här jättefina marsipangrisen. Ja, här har vi ju självaste julstjärnan. Och den ska ju sitta högst upp i granen. Ja, den fungerar. Då ska den sitta här uppe i toppen på, och lysa om hopp och frihet till folket. Karin! Det var vi. Satan, vi. Titta, här är mandeln nu. Karin, titta, det var jag som fann mandeln. Då är det jag som får äta av marsipangrisen. Va? Nej du, det var jag som fann mandeln, då är det också min gris. Men vad, hämta brandsläckaren. Vänta! Jag tar det här. Åh, satan, det var en rödsprit. Jag brinner i armen! Det brinner! Jul, jul, strålande jul, glans över vita skogar, himlens kronor med gnistrande ljus. Rimmade bågar i alla Guds hus. Salmen som är kungen från kyrkan. Tack så mycket. Jag skulle vilja tacka för den här säsongen. Allt har gått helt utan missören. Ja, ursäkta. Men någon måste säga ifrån. Alltså, även om jag naturligtvis hatar att stå i centrum på det här viset. Alltså, jag är ledsen. Nej, jag är inte ledsen. Jag är upprörd över att den här föreställningen inte når upp till förväntningarna. Det når ju inte ens fram till de stackars barnfamiljerna som sitter här på sina campingstolar och med termosar och termobyxor och termometrar. Har de kanske uppstuckna i sina barn. Sjuka barn som de har burit hit för att de åtminstone ska få lite mys i mässlingen. Vad har ni gjort för de sjuka barnen här ikväll? Har ni sjungit någon tillfriskningsvisa eller någonting kanske? Nej, just det. Varför de ser istället då? Jo, vuxna karar som ser ut på det här viset. Ja, men titta på den här indiankvinnan här. Barnen kan få en förvriden bild av det manliga könet. Finns det inga saxar i Stockholm? Inte en enda. Nej.
Vi ska sitta här och titta på hur ni sitter där som en kortisonsvullen Sven Hedlund och misshandlar klienterna. Det är typ vansinnig på. Ja, det är bara bluff alltihop på det här. Ni tror att jag har sett den här dirigenten där Berglund på tv. Det ser väl jag att det inte är han. Va, i mitt vardagsrum är inte alls den där lönnfet och tunnhårig och sliten. Jag kan säga, det är inte Anders Berglund, det är en turnéversion av Berglund. En kopia, en arbetslös hästskötare som åker land och rycker runt för att skinna folk. För att stå med blompin i handen och vita igång nazistisk marschmusik i parkerna här. Och långt är det här rockkalaset också, va? Oändligt, tar aldrig slut. Vi är faktiskt många inkontinenter här i publiken. Hur länge har ni tänkt att vi ska sitta här i skoteroverall och lukta kiss? Det blir inte roligt om solen tittar fram här. Då kanske börjar jäsa så de sjuka barn här blir ännu sjukare. Och vad får de se? Jo, hästskötare och indiankvinnor och en dvärg från Chile. Underskatta aldrig er dvärgar från Chile. Det är mycket, mycket uppskattad underavdelning inom Dvärgar utan gränser. Det är en intresseorganisation som jag arbetar med. Nu vill jag veta här, vad har den här skitshowen gjort för att förbättra deras situation? Har ni tittat under bänkraderna, under filtarna här? Kanske finns hundratusentals dvärgar här som har köpt dyra biljetter men som inte har sett ett skit av Elin Sjöholm på hela kvällen här. Finns det pallar? Va? I det oklippta gräset kanske finns sjuka dvärgar som behöver vård. Inkontinenta dvärgar som det behöver bytas på. Så behöver Helene Sjöholm förresten. Ska det vara någonting där? Jag var och tittade på den här Björn och Benny-musikalen här. Stina från Byhåla. På fyra timmar, va? Fyra timmar! Och inte en endast ABBA-låt. Jag satt på första bänk och skrek ring ring och Dancing Queen. Men Helene Sjöholm låtsas inte höra hon. Nej, nej, hon stod där skelögd och bredkäftad och försökte spela förälskad den här gamla Lars Ekborg. Vem fan vi kör Lars Ekborg nu för tiden? Nu vill flickorna ha så här unga musikalfjoller, sån här instensamma fjanten jag har här. Vad heter han? Han är hästbettet. Han som bara, vad säger du? Martina? Ja, skitsamma. Den ena som kan sjunga här är väl möjligtvis den här Lagalia. Vad är det för namn? Då är det prästen gurglar vid dopet. Lagalia låter som en spansk homosexklubb. Vad var det? En familjeföreställning? Hon ska vara från Florida, säger hon. Så fasiken här, jag var i Akalla en gång, då såg jag henne där. Ja, visst, jag har visserligen lite långt håll, satt i en annan tunnelbana, va? Men visst var det hon? Hon har bara bytt frisyr och längd. Bottennappet i den här tattacirkusen måste vända vara den här Robert Gustafsson som ska vara med överallt. Den uppkäftiga sparrisen kom in och driver med gamla människor som han nog med höftleder och liggstål och jula på valser. Vad glor ni på? Jag ska inte äta vit mat överhuvudtaget. Vitt socker, vitt bröd och ister och vitaminer går bra om man har köpt dem svart. Men det är brun mat som gäller. Jag dricker alltid brunt vin till exempel. Väldigt bra för hjärtat och synen och annat. Vadå, brunt vin? Vad är det för vin som är brunt vin? Det är vin som jag köper från de vindistrikt där vintramparna har sitt strejkat. Vad är Cerise? Det var det som Titanic styrman inte gjorde. Just det. Hur underhåller man ett skattekontor? Ja, man kanske kan försöka att när man ändå är där att försöka dra av några skämt. Sen så tror jag inte att uppskattar man att man kör Robin Hood-vitsar heller. Det är inte varför ska man köra Robin Hood-vitsar då? Nej, jag tycker kan inte du några Robin Hood-vitsar? Nej, det kan jag inte. Men jag tycker inte att man ska gå dit överhuvudtaget. Till skattekontoret? Nej. Och underhålla? Nej. Varför det? För du får mycket mer hos Vivo. Yeah. Ja, jag tycker inte det. Du tycker inte att man ska göra det? Själv brukar jag försöka undra mig själv. Jag deklarerar och brukar klitta ut lite sån här jordnötskräm på hela deklarationsblanketterna. Blanketterna. Varför gör du det? Because I'm loving it. Och blir jag inte nöjd då går jag upp till skattekontoret och bankar ner en sån här skattmass med en stor gummistövel. Vad säger du då? Because I'm worth it. Då känner jag mig nöjd, jag känner mig manlig och stark och då får jag en liten en erektion som är the best a man can get. Ja, du tror jag du missar det där. Ja, det känner jag. Och sen får man... The best a man can get, sa du. När säger du det? När du underhåller eller när du gick upp till de här... Nej, jag har slagit ner skattmasen helt enkelt med gummistöveln. Du slår ner skattmasen med gummistöveln alltså? Ja, just det. Ja, det tycker jag. Sen brukar jag gå ut på stan och ta mig en riktig bamse chorizo.
Vad gör du med? Och en liten kolmoj någonstans. Ja, vad gör du med den Bamse chorizo? Ja, jag stoppar den i munnen och säger Felix gör det goda goda. Ja. Det blir ofta godare med en chorizo i munnen. Mm. Det blir det alltid. Mm. Always den trygga bindan. Är det bra att ha adlig bakgrund när man underhåller på skattekontoret? Ja, det kan väl så vara. Mm. Är det det? Är det bra att ha adlig bakgrund när man underhåller på skattekontoret? Precis va. Det är bra att ha adlig bakgrund. Ja, ja. Det är jättebra. Mm. För jag är komiker va. Jag kan dra vitsa va. Jag kan dra skämt och komma rolig va. Jag kan lägga upp vämning och panslar va. Jag kan det med hemma. Mm. Jag säger som flickan va. Det är inte korven man blir tjock av. Det är såsen. Ja, det är roligt va. Det är panslar va. Det är Jag kör in den. Varför dansar inte araberna foxtrot? Nej, för de shakar va. Jag kan öppna pansar va. Var köper man mjölken i Saudiarabien, Anders? Jo, hos milkshaken va. Jag kan öppna pansar. Vad är det viktigaste i humor? Vad är upplägget i humor? Det viktigaste i humor är att du lägger upp den va. Och vändpunkt och panslan. Och att du kommer från Mjölby va. Det är det som är upplägget va. Det är det som är det fick. Finns det säkra vitsar? Anders, hitta en groda utan ben. Fan vad hopplöst alltså. Påven, kan du ha ett skämt på påven? Ja, påven, han har väldigt korta byxor, piratbyxor. Varför är piratbyxor så korta? Jo, för de har blivit kapade va. Det är punchline. Du missar en punchline här. Jag är helt körd, för jag är komiker från Mjölby va. Så fort man vänder ryggen till så står de här alkoholiserade glasblåsarna och ja visst och börjar slafsa och slicka och ha sig med den här enorma metallorganen här. Jag menar, för stå här i vita smokingjackor framför ett vackert slott och utföra symfonisk oralsex. Är det underhållning? Va? Ska vi sitta här ute i ogräset och få fuktskador och borrelia? Vi har... Jag är det här framför det gamla svinhuset, köpt dyra biljetter. Och så får vi se hästskötare och dvärgar från Chile och skuggteater från Akalla och den här Apache-indianernas, jag vet inte vad, va? Tore Skogman. Herregud. Jag menar, ja, alltså, vi, musik. Musik, för sådär, en show, det är ett bygge. Halleluja! Halleluja! Musik ska inte bara byggas utan glädje, utan också av hårt arbete. För man ska jobba. Det är mina namn här. That's a true foundation. Halleluja! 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 Well, we're on, yes, I'm working on a bill. That's a true foundation. Yes, I'm a whole lot of blocks. I'm a whole lot of blocks. Better for my load. Let's get it back on my load. I never been. Try, working on a building. I'm still working on a building. Going up to heaven, oh yeah, to get my reward. Well, I'm working on a building. That's a true foundation. I'm holding out the block stain. Better for my Lord. I never did. Try, working on a building. I'm still working on a building. Going up to heaven, oh yeah, to get my reward. Foundation. I'm holding out the bloodstain. Better for my Lord. I never get tired. Working on a building. Going up to heaven, no need to get my reward. While I'm working on a building, it's a true foundation. Yes, true foundation. Oh, yeah. I'm holding out the bloodstain. Better for my Lord. Never get tired when I'm working on the building for my Lord. Going up to heaven, no need to get my reward.
Kom nu! Scheisse! Kolla! Jag har en nisse! Nisse! Manpower! Kan du ha nisse eller? Kan du ha en hård två? Hörde! Kan du nisse ha nog här? Manpower! Manpower. När du behöver kompetent personal. Vad händer om en puck går via domaren och sen in i målet? Ja, då bryter man matchen och orgen spelar. Och sen så rullar man ut en röd matta och ut kommer Leif Silbersky. Och ja, han säger... Pucken har gjort något väldigt dumt. Pucken... Pucken är lite kladdig. Och han är väldigt ångerfull. Men han har inte gjort något brottsligt. Vad är värt att klaga på? Ja, värt att klaga på. Det är väl det mesta kan jag säga. Det är... Lyssna nu, lilla gumman. Nu är det så här. Ja. Det är så här. Jag jobbar lite extra. Va? Ja, ja. Ja, som grovslaktare på Skan. Ja, ja. Ja, det har hänt. Jag var ju bödel innan. Va? Jag skulle vara bödel, ja. Men jag fick sparken för jag var så jävla hårdhänt. Alltså. Jag bor i en sån här gammal oljesystem. Ja, tillsammans med fyra... Ardennerhästar, va? Och där, vi skiter i krogen, vi tar hit massa polare, vi rider på ardennerhästarna omkring där inne, vi lyfter skrot, vi skrattar, vi dricker varsin sån här Persbrandts lilla röda, va? Ja, sån här 2-liters grejer, va? Ja. Vad händer när du dricker det, då? Ja, det är starkt, det är vodka och näsblod, alltså. De biter som fan, alltså. Ja. Och det kan jag tala om för dig, din jävla spettikocka, alltså. Att varenda gång jag är på krogen så blir jag så fruktansvärt jävla besviken, alltså. Ja. Jag sitter på den här jättefina restaurangen. Mm. Och de har jättemysig inredning. Mm. Och de har urläcker belysning. Okay. Mysigt sådär. Spännande. Och, där, och vad säger gästerna. My God. Du vet, de har liksom gäster ifrån, ja, från hela världen. Och från andra ställen också. Ja, och så lilla jag då. Moi. Jag sitter där ensam vid lite tvåbord. Och in kommer servitrisen. Oh! Vad tänker du då? My God, alltså. Hon har en urringning, förstår du, som är som, jag menar, hallå. Någon böjer sig fram så bara åker bröstet ut så här. Jag vet, ska jag göra? Ska jag hjälpa dig in? Jag kallar om händerna. Vet du vad jag gör? Nej. Jag tar två varma matskedar så här, lyfter in det. Så vad ska man göra? Men du, vad äter du helst när du är på krogen? Jag hinner inte äta. Jag är så stressad. Jag hinner inte göra för jag har så mycket brott. Jag har så mycket att göra så jag skiter inte på. Men du, jag tror du missade uppmaningen där till innan också. Gjorde jag det? Ja, du gjorde det. Men gud, alltså, jag hinner inte med. Vad är du? Va? Vad äter du helst när du är på krogen? Jag brukar äta en plankstek. Till planksteken sköljer jag gärna ner med en helt vanlig kraftfull Assas! Nummer 44-35 på systemet. Fyra solar. Vad smakar den då? Ja, den är liksom pladdrigt vin som pratar bredvid mun. Ja, som drar dåliga vitsar när man vill sova. Passar bra till en kraftfull förortsflundra med i dunkelt motmos med honungslungad kallklimp i farvatten. Den är lite bitter, slaviskt oren. Gummen liksom galopperar in på Oppstormarknad för att köpa en limpa John Silver utan filter. Rut och lägger sig i en kundvagn för att sova. Rökig nöt. Rökig nöt, ja. Vad äter du till oxfilén då? Till oxfilén rekommenderar jag nämligen en helt vanlig, lite mildare Assas! Nummer 24-18. 7000 solar. Svampig, len som en konflikträdd kallskänka som gömt sig i ett vitrinskåp. Ja. Fyllig smak. Hela bålen reser sig upp som en elefantpenis. Och hovbuga sitter och röker i ett hörn.
Sjötunga och äfska då? Ja, då smakar det kanske bättre med den mera ljummen Alsace! Ja. 29-15. Smakar vår och äldre herre på mellandagsrean med lite mjäll på kavajslaget. Ja. Mitt namn är Tony Rickardsson. Och jag ska inte störa. Jag tänkte bara fråga dig, vad fan har ni bokat? Jag menar, jag tänkte försöka ladda lite och träna nu för världscuptävlingen i speedway här på Ullevi nästa vecka. Så kommer jag ut på träningsrundan här, får se 40 000 människor som sitter och tittar på en Karin Lilinfors frisyr. Jag menar, vad fan är det? Jag hade fått för mig att Ullevi var en idrottsarena. Men så kan det inte vara, det fattar jag nu. Nej, nej, nej. Det här måste vara mycket, mycket viktigare än det jag håller på med. Så jag ska inte störa. Jag kan träna någon annanstans. Jag menar, jag är bara femfaldig världsmästare. Fått bragdmedaljen, kommer tvåa Jerringpriset och kände hela världen. Men vad fan är det? Jämfört med Janne Lukas här borta vid spikpianot. Han har ju duellerat mot Charlie Norman för fan. Man mot man i världens farligaste sport, boogie-woogie. Yes. Det är modigt. Det är tufft. Ja, det. Framförallt så är det ju jävligt manligt. Och sitter där och pullar på tangenterna som en dammskadad gotlandsröss. Och han Berglund står och pekar på orkestern som en tunnhårig väderflicka. Det är otroligt manligt. Nej, jag min fjolla, jag kör bara spidd och jag med svamp i skrevet och spyr i hjälmen när jag tar VN-guld. Men det är väl omanligt det. När jag sladdar runt i 120 km i timman, 30 hit om dagen, upp klockan 3 på morgonen, 320 mil i bussen, färjan över, ny tävling, England, 50 hit, vurpa, bacon, röntgen, gipsa, väg i armarna, färjan över, ny tävling, Polen, 340 mil i bussen och bajamaja i Krakow. Så att, nej då, jag har tagit VM-guld 5 gånger nu, men det är ju ingenting. Det är ingenting jämfört med Svenne Hedlund här borta. Ja, vad fan, han vinner ju jämt till så ska det låta. Ja, men besegra Anders Berglund, det är inte dåligt. Han kan ju nästan hela sitt telefonnummer utantill. Du, jag säger bara Esa-Pekka Sallonen. Inte fanns du han och flina så han blir grisrosa i ansiktet. De brukar säga till mig det att jag är snabb i starten. Nej, men det är ju ingenting det jämfört med balsamindianen där. Jag menar, han ligger lite före orkestern hela tiden, han. Otroligt snabba reaktioner. Men det här Rhapsody-konceptet, det har Wells mjölkat i ganska många år nu. Det blir bara större och större succé, men det är visst. Det är väl rättvist. Jag önskar bara att jag kunde köra ett varv på speedwaybanan, bara upprepa det om och om igen. Men jag har ju motståndare, jag. Som försöker köra om hela tiden, men det är skillnad. Det är ungefär som AC/DC skulle rigga upp en scen precis här bredvid och blåsa på med full patte. Då skulle vi få se hur långt den här perukruvan skulle klara sig. Ja, på sina gamla Charlie Norman-imitationer. Alltså, jag fattar inte. Alltså, men det är väl så att ni tycker det är spännande att se en kille sitta och pilla på ett piano. Ska han hinna trycka på alla tangenterna? Eller ska håret åka in i näsborrarna så att inte kan andas? Yes. Det blir mycket skador som musiker också. Ja, visst, det förstår jag. Du kan tappa blompinnen på tårna där. Yes. Du kan få skador på fingertopparna där. Du, allvarligt talat. Gå och klipp dig, skaffa dig ett jobb för fan. Ja. Man ska aldrig jämföra olika sporter. Men här sitter en
kille och ser ut som en kortisonsvullen Agneta Sjödin. Och folk betalar tusentals kronor för att se han. Jag kör speedway, jag är 3 meter lera för 4 gratis åskådare. Varav 2 är mina kusiner. Men nej då, jag är inte bitter. Jag kan träna någon annanstans. Jag drar väl bort till Göteborgsoperan, jag. Kör ett par varv inne på vridscenen där nere. Inga problem. Så kan ni fortsätta lyssna på det här Timotej Fettot. Det är kanon. Man ska aldrig klaga om man aldrig gör roligare än man gör på sig. Hej, hej, hej. Det är intressant. Han är precis som en uppslagsbok, Björn, som är levande som en uppslagsbok. Jag är också likadan, men så gäller det här programmet faktiskt. Den 13 april 2006, Robert Gustafsson, Annika Andersson, Vilhelm Jorski ser över Thomas Pettersson och Henrik Hjell. Domare Martin Timell, bar jeanskjorta och bruna byxor och sportstrumpor med reklamtryck från Byggmax. Publiken var 116 stycken, summerat 116 stycken, 41 kvinnor och 74 män. En liten hund, en bordeterrier som döpt efter Napoleon, kejsar Napoleon, som vann slaget vid Austerlitz 1813. Men det är inte hit, men det kan ändå noteras. Nu undrar jag, i vilket sammanhang sa Ara, det bästa med det här är att jag nu gjort min sista bantning. Du la medaljen på mattan där. Ja. Klassen, han blir så arg. Nu har de ju till och med ändrat till Tjurumfärdnan på julafton. Och bandoljärerna blev arga. Och picadorerna blev ännu argare. Men alla som alla blev Ara Abraham! Du ligger där på rygg på mattan och så har du en näsan i stjärten på en jättestor sån här hårig bulgar. Nej, slut. Man backar inte. Tänk du så här, satan, jag ska ta med mig vävstolen. Vad får du för tankar? Vi tar dem in disguise sen. You look like an angel. Walk like an angel. Walk like an angel, but I got wise. You the devil in disguise. Oh yes, you are devil in disguise. I thought that I was in heaven, but I got your surprise. Heaven knows how you lied to me. You're not the way you see. You look like an angel. Like an angel, and you talk like an angel, but I got wise. You're the devil in disguise. Oh yes, you are devil in disguise. I thought that I was in heaven, but I got your surprise. Heaven help me, I did not see the devil. Vad måste du ha för att få spela golf i Sverige? Frigolithjälm, säkerhetsbälte, en nödraket och en liten lapp med målsmans tillstånd. I simhoppning, hur gör du ett tyskt hopp? Ska jag demonstrera eller ska jag ha det? Ja, så. Hi, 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 hi.
Mitt namn är Tony Rickardsson. Och det här var ju en överraskning. Att man väljer att ge pris till en nykomling som jag. Jag menar, jag har ju bara varit nominerad 27 gånger, ja. Men de tycker att jag har sett rätt så lovande ut i de sista 3 decennierna. Jag menar, jag fattar väl hur juryn har resonerat. Nu tar vi och täpper till käften på den här masjäveln en gång för alla och ger mig det här priset. Då slipper vi ha han här. Med massa lera och smutsiga olja fingrar i de fina salongerna. Så kan vi inriktas på sporter som doftar tvål och babyolja. Ja, där då. Nej då, jag är inte bitter. Ja, jag är jätteglad för det här priset. Ja, jag är jätteglad. Och att jag skulle få det redan i år, jag menar, tänka sig. Jag som knappt har hunnit ta 6 VM-guld. Se ungarna växa upp och ta studenten. Jag får könshår i öronen och åldersdiabetes. Och så får jag priser redan nu. Jag menar, visst. Det var inte länge sedan man satt här i Globen och var nominerad första gången. Det var ju då precis före högertrafikomläggningen. Och man satt här nere bredvid Sixten Jernberg och Tage Erlander. Jag är så tacksam. Det finns ju de som har gjort mycket större prestationer än jag. Med otroliga återhämtningar efter fruktansvärda skador. Ta bara Stefan Holm. Som känner sig lite hängig i friidrotts-VM. Och Carolina Klyft, som råkar trampa lite snett och stuka av foten. Aj, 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 aj. Fruktansvärt otäcka bilder. Jag vet ju själv hur jävla ont det kunde göra på den tiden jag hade fötter. Nej, visst, men jag har ju bara vurpat jag i 130 km timmen. Rakt in i en polsk betongsarg 14 gånger. Fått Nicke Pedersens framgaffel i mellangärdet. Sprucken mjälte, 16 brutna reben, svalt min egen tunga, krossade knäskola, bortsprungen hornhinna och en glödet kammaxel uppstoppad i pasta i köket. Nej då. Nej då. Jag är inte bitter. Jag är jätteglad för det här priset. Så här glad har jag inte varit sedan ett bakdörr ramlade av och slitt upp båda mungiporna på med Bullevin. Och den som väntar på något gott, han blir aldrig fet som farsan brukar säga. Spädbojnen har hjälpt mig otroligt mycket. Man har fått åka runt och se en hel del. Polen. England. Polen. Och Västervik. Och nu riktar jag mig till dig, Tony. Nu när du har fått ditt pris, då undrar jag så här, vem fan ska jag imitera nu då? Ska jag ställa mig här på scenen nästa år och prata som Zlatan så ingen jävel förstår vad jag säger? Eller ska jag köpa styltor och komma in som Christian Olsson? Ah, nej, men jag får väl säga grattis. Ditt svin. Res på det, vad fan. Är det någon här inne som vet hur det känns att vara Christer Fuglesang, säger det Tony Rickardsson. Men nu har han fått sitt pris. Och vem är bäst på det, Tony Rickardsson? Jo, det är Tony Rickardsson. Och även om han nu kommer sakna den här dialekten, Tony, skulle du veta att jag är i alla fall inte bitter. Grattis. Nu är den här Absolut Kromata 9. Med hits som... Ni kommer väl ihåg? Och sommarklassiken. Absolut Kromata 9. Ute nu. Jag tänkte ut en ny vägg, va? Ja, vet du vad? Du ska inte tänka. Nej, fan. Du ska bara göra. När man börjar tänka, då är det kört. Då är tricket kört redan. Man tänker rakt in, sen tar man konsekvenserna efterpå. Du filmar. Skater, skita inte. Du är så jävla töntig. Många skidåkare pratar om att gå in i väggen. Vi springer.
det är att ungdomarna får förbereda sig för vuxenvärlden. Alla vuxna går in i väggen. 500 000 har gått in i väggen bara det här året. Varför har Walling blivit så stort? Jo, för att det är enkelt. Man behöver i stort sett bara en hård yta. En vägg är till för att skilja ett rum från ett annat rum. Men som wall, den är till för att du ska springa in i den. Det är klart att det kostar massa pengar, jag menar. Du kan inte köra den här grejen i slummen, liksom. Då skulle ju husen rasa ihop. Det har fått liksom en sån här, vad heter, rikemansstämpel över sig. Ungefär som, det är inte värre än, vadå, med? Det är inte värre än minigolf. När skateboarding, snowboarding ges ut på video, då är de feta tricken och de lätta skadorna som liksom fokuseras. I walling, där är det skadorna som är tricken. Afrika. Du går med pannan före så att det blir en blodfläck på väggen som har formen av Afrika. Och kolla! Kolla vad snyggt det täckta Somalia. Det är inte många som grejar den här grejen. Den absolut fräckaste, grymmaste och svåraste grejen du kan göra, det är karuchi. Kroppen förarnar smällen innan den kommer. Och liksom av den liksom stressen så får du hjärtattack och dör. Bara någon meter från wallen. Hej, vadå, jag menar karuchi. Du får bara uppleva den grejen kanske en gång i karriären. Två kanske. Vad fan, sitter i salen? Salen är golvet. Vi har vår egen klädstil, vi har vår egen musik, vårt eget språk, våra egna efterrätter. Oh, kom igen då! Karuchi! Fick ni det? Han dog för fan! Filma! Det här är Alva Jones, han har just gjort en karuchi. Jävla häftig kille. Vad jävla häftig kille? Jag måste fota! Vi vill bli respekterade, vi vill bli sedda, vi vill bli godkända som olympisk gren till Leipzig 2032. Ja, vi har en gäst med oss i studion på morgonen här. Nate Dogg, välkommen hit. Tack. Nate Dogg, du är alltså kåtast i Kungsängen. Mm. Det är intressant det där, för när man hör sånt så undrar man ju... Man undrar ju vad du går igång på. Vad är det som du... Ja, det måste ju vara sex, eller hur? Nej, nu tycker jag du överdriver, för... Jag tror att det där såna där, det är mer, ja, för mig är det mer det här med att umgås. Viktigt för dig, ja. Men när man då tänker på det där med sex, så undrar man, är det några speciella tjejer? Det spelar ingen roll för dig om det är rödhåriga, brunetter, blondiner. Nej. Man kan tänka sig att det är yngre flickor som kanske har... Nej. Låt oss säga att de har stora bröst. Kan det vara något? Glasskulsskinker, såna här bikinilinjer. Nej. Som får dig att... Tonårsfnitter. Tuggummidoft måste väl ändå vara. Ja, visst. Men då tänker man då, vad får du inspiration av? Har du sett den amerikanska tidningen Playboy? Är det någonting som Nej. Inte läst den? Nej. Där finns det en tjej som heter Anne Nicole Smith. Känner du till henne? Nej. Det där, vet du vad det där är? Det där är en nidbild av Kevin. Och då såg vi, det kan jag i och för sig förstå. Med de här bilderna. Men det är lite dimmigt, lite fina bilder sådär. Skulle vi vilja ta. Det där är ju en flicka som har stora... Söker du? Jag lånar den här frystejpen. Så kan jag tejpa över henne sen. Men om man då tittar på andra amerikanska program som hon Pamela Anderson i Baywatch. Om man då jämför med svenska motsvarigheter, Alice Ba. Det är rödfack. Finns på flaska också.
Jag ska dricka en lite klorin. Ska jag citera texten till den lyckliga kompisarnas hockeyfrilla? Hitsingen efteråt. Jag ska skvätt kvar här på. Det lät lite illa bara. Det hördes lite dåligt. Sticker i halsen. Sticker i halsen. Sticker. Stig. Stig. Sticker. Stig. Det sticker i halsen. Ja, i halsen. Kanske halsbränna eller halsbränna. Nej, men det bränner i bröstet. Bränner. Det bränner i halsen. Ja, men det är halsbränna så. Jo. Klorin. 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 Nej. Jättelit, om du verkligen... Nej, kan du inte dricka så. Rengömmar gymnasiebassänger med. Natriumhypoklorid. Tar man bort gammal färg med på väggar. Vet ej för invärtes brus. Bränner ut hela insidan. Så det är inte därför du är. Nej. En sax. Ja. Nej! Du är klok! Och du skulle klippa dig tunga med saxen. Nu går ju tungan av. Men vadå? Tror du växer ut en ny tunga då? Ja. Kan du inte prata? Hur skulle det se ut? Ja visst, kan du liksom... Kan du inte göra? Och så det här då? Det är ingen mage. Ta det där. Kan inte gå kring och så. Så får du den. Inte klippa. Lova det. Inte klippa. Farligt det. Ska ni lyssna på mig, era pitthuven? Strippa! Alla tre! Sätt igång! Yeah.
Berg i hans ateljé. Robert. Vad heter din nya skiva? Ja, det är Wiggy. Stöldskött, vi kan sitta här på Broberget. Lira rock and roll, wow. Måla rock hela tiden så här. Det är Stöldskött. Way, vilken grej. Vilken tjej. Hon gillar pastej. Men gillar hon min gillestuga? Va? Nej men du, ta av det. Ha det. Din nya skiva, vad heter det? Ja, du, musik! Vi tar en mus! Vi tar en sik! Du, ta en sik här! Vi gör musik, du, här på Globen, du! Det kan segla, det börjar blåsa! Vem kan segla för utan vind? Men du, åh du, men vad är allsing? Allsing då! We all sing! Här, raketen! Wee-ee, what up? Du, så här, titta här! Du, det här det är Mubidupa! Det är roligt hela tiden. Det bara snurrar runt. Så här snurrar runt. Oj, nej, men kan ingen stoppa? Nej, hjälp. Åh, det är roligt, så roligt. Hela tiden. Oj, du. Vi tar det en gång till. Rewind. Åh, det är en gång början. Du tar det från början. Åh, det är jätteroligt här. Vilka färger. Det är fullt med barn. Små barn som springer. Åh, han ramlade. Han klarar sig. Vad säger du? Jag sa att han klarar sig. Det var roligt. Det är fullt med God morgon. Vi brukar här i morgon-tv tycka om att fylla våra sändningar med glädje. Det kommer vi också att göra idag. Men ibland tar glädjen en väg via sorgen för att bli riktigt stark. Hjärtligt välkommen Dick Gregory. Tack så mycket. Berätta lite om hur du har tagit dig ur, hur du har behandlat din sorg. Jag kan säga så här mycket att den här boken, den har hjälpt mig att komma igenom min sorg. För ett och ett halvt år sedan, jag gick in i en stor svart hål kan man säga. Jag dök med huvudet in i en stor svart hål och höll på att inte ta mig ur igen. Redan som barn, jag var nyfiken, jag var väldigt... Jag var alltid den som var näsen i blöt och handen i kläm av de konsekvenser som man fick ta det. Så pass. Har du själv upplevt dig... Du är ju en... Vad ska jag säga, du är en speciell person alltså. Upplever man ju dig, men att det där... Jag är ganska högljudd, jag gillar att vara i centrum. Men du har alltid känt dig accepterad i vårt samhälle, fast... Kanske många att jag blev lite grann mobbet i skolan för jag var rödhårig. Men idag lever du ett helt... Alltså du... Absolut, jag känner att jag har fått resning. Jag har stått upp för det här. Ja. Och jag tror att det gäller att stå ut. Mm. Och det lyckas du med veckans alla 20 dagar, Dick. Jag är glad att du har kommit hit. Tack så mycket. Jag också. Hjärtligt välkommen till Gustafsson, talkshowen där en svensk går till Norge och möter väldigt, väldigt, väldigt många spännande personer från både Norge och Sverige. Mest från Norge idag, men ibland även internationella stjärnor. Men först av allt till ökenrally. Han kör ökenrally med livet som insats. Per Anders Ullevålsäter är här ikväll. Välkommen. När du sitter där på din motorcykel helt ensam i öknen. Känner du att du är rädd för att möta döden? Du kan dö. Ja, det är folk som har dött i Paris och Dakar för, så det händer jag ängslig. Ja. Vi ska byta tema. Han har precis kommit ut med sin debutroman, journalisten och författaren Joakim Forslund. Välkommen! Tusen tack. Vi ska mer om dig senare, men nu så ska vi först prata om en kvinna som ska bara bli klar med Ska vi dansa? Och sen så ska hon föda ut ett litet barn och gå in i ett år långt mammapermissionsperiod. Pia Lycke är här ikväll. Välkommen! Tack. Men vad är det egentligen som händer i förlagsbranschen? Ja, förläggare Arve Jurisen är här ikväll. Välkommen. Hon ska bara bli klar med sin mammapermission. Men sen är hon tillbaka på tv-skärmen igen. Solveig Kloppen är här ikväll. Välkommen. Vänta lite. Är det någon mer som är aktuell med någon mammapermission? Du ska ha... Då borde ni sitta tillsammans. Jag vill ha er tillsammans. Jag har mamma. Kan du byta plats med mamman där? Blivande mamman, hon ska föda. Ja, du får sitta där. Rubeck, där sitter du, just det. Du borde egentligen sitta bredvid den andra skådespelaren. Om du byter plats med mamma-permissionen där. Den ljusa mamma-permissionen. Du, Rubeck och mamma-permission byter plats. Så, om du reser på stjärten och går dit. Och så sätt. Så, just... Nej, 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 nej.
Nu ödelägger du mammapermissionstema. Gå tillbaka på din plats. Ni byter plats med varandra. Ja, ni är ju skådespelare. Du kan inte... Ja, sätt dig där. Nu händer ingenting. Nu sitter ni ifrån varandra. Nej, men gå tillbaka. Sitter du satt. Du kanske kan byta plats med men det kanske vi kan byta vad har du gjort någonting? Jag har skrivit roman. En roman. Vad handlar den om? Det handlar om en mor som dör och en son som reser hem till hembyn för att begrava. Ja, jag läste, vi har inget tema om sönen som reser hem till hembyn, utan då får vi din får vi isolera lite tema för sig själv. Vi kanske klipper bort den sen, men då kanske vi kan byta. Kan vi, du, vad håller du på med från din? Handbollsspela. Du handbollsspelare. Det är på Black Sverige. Kan ni byta plats så får jag handboll här nära Sverige så att så vi har ett tema för sig själv. Så, ja, då kan du ställa det. Hallå, bokmannen. Jag är hemskt ledsen. Men du vet, first must come first. Så, att, så är det. Apropå first things first. Tonight we have a British artist in the studio who is inspired by Robbie Williams. Welcome, Danny Calcott. But please, don't get crazy in the studio here like Robbie Williams did when he went at Skavlan for 5 years ago. He just went, ooh. Okay. Don't touch the confetti bomb that's lying there. Don't touch the button. Don't touch. Yes, don't touch. Don't I'm getting some mixed signals here. Do you want me to touch it or do what you want me yes, to do? Yes, yes, don't touch the button. Yes. Oh, okay. Spontana ting i Gustafsson, men så är det ibland. Det är lite spontant här, så får det bli. Tillbaka till ökenracet. När du sitter där på din motorcykel alldeles ensam i öknen, är du rädd för att möta döden, att du ser döden i vitögat? Ja, inte så väldigt, men lite. Och du ska föda? Ja. Ja. Kan du känna igen dig i hans dödsångest när han åker på motorcykeln där? Nej, vad tänker du? Du ska ju föda, det är samma sak. Alltså, du ska ge liv och han ska dö. Så att det blir samma tema. Att när du sitter på motorcykeln i öknen i 150 och föder fram barnet. Är det ditt liv eller är det barnets liv som vi är rädd för? Det hördes väldigt skummelt när du ser det på den måten. Ja, fantastiskt. Två historier som vävs samman till en historia. Det var allt för Gustafsson ikväll. Jag tackar alla ni som kom. Alla historier är inte lika intressanta, tyvärr, vi har inte tid. Men nästa vecka så är det 52 gäster som kommer. Och du är tyvärr välkomna tillbaka nästa vecka. Tack så mycket. Jag skulle vilja prata lite grann om Robert Gustafsson som ju med jämna mellanrum drabbar alla människor. Ah, du ser ju själv hur jävla glad han är. Man. Fy fan vad jag mår dåligt. Efter regn kommer solsken. Åh, oh, kanon. Jag syr rena kläder. Går ni på stanklubbar senare. Tack för det här. Det är trevligt. Du kommer från England och du heter Dick. Är det din mamma som har döpt dig? Ja. Det blir bestämde från Dicken. Från Dicken som på engelska då är alltså... Dickinson. Dickinson, okej. Okay. Ja. Okay. Så ni har lite det här med att skriva böcker sen tidigare alltså. Charles Dickens, känd författare. Du har talat om...